Hejsan! Och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har TVn så. En YouTube-show för dig som inte vill titta på det där på barnkanalen en gång till. Eller så kanske du har lagt din yngsta precis och har lite egen tid och känner att nej, jag vill bara stänga av huvudet och lägga mig i soffan och titta på någonting. Det är för dig som den här serien finns. Varmt välkommen, Christian Hedlund heter jag. Och det här är andra avsnittet av genomspelningen av Firewatch. Är du ny till serien och kanalen så skulle jag definitivt rekommendera att se första avsnittet såklart först så du hänger med. Vi kör. Jag har precis skrämt iväg ungdomar så att jag gissar att jag ska tillbaka. Find a way back to Two Forks Lookout. Så, då ska vi se. Där. Jag är alltså där. Ja, det är ju bara att gå hela vägen tillbaka. Det är inte så märkligt, eller hur? Det är... Jag tycker att det är så roligt att se hur... Jag bara upptäckte hur mycket Firewatch första avsnittet stannade med mig, resonerade med mig och hur väl det passar in i den här serien. Det är precis, jag tror jag nämnde det. Ja, den. Well, I put out their fire. Man. I want to name that forest fire something good, too. Hey, I can always restart it. No. I think your first instinct was the right one. Det passar perfekt på kanalen för den här serien. Och framförallt för att fokuset på hur fantastiskt bra det här röstskådespeleriet är kan få lite utrymme också. Så att, jag är jätteglad att du är med mig. Vad vackert det var när det var så här. Eller hur? Otroligt fint. What do you know? People with shitty manners drink shitty beer. What? You don't like a cold musqualite on a hot day? No, I do. But then again, I didn't say my manners were any good. Better than these fucking litter bugs, though, that's for sure. Clean up. Någon jävla måtta får det vara. Då. I have a job to do. Var det mer ölburkar än sådär? Nej, jag plockar upp dem i alla fall. Känner att jag har gjort någon skillnad idag. It is a hell of a nice camping spot down here by the lake. I haven't been down there in years, but yeah, Jonesy Lake area is perfect. Hey, I'm back near that big rock outcropping, but not sure how to get back. I'd head west, back towards the lake, and then turn north towards the canyon. Jag kan se, vänta. Head out west, then north. Så. Aha, där igenom. Thunder Canyon. Okej, okay, då går vi tillbaka och sen så... Okej. Okay. Ja, det låter ju rimligt. Faktiskt. Okej. Okay, so from these rocks, where do I go again? Go back towards the lake, turn north, and east through the canyon. There should be a trail at the far east side of it. Gick du springa? Ja, det gjorde det. Jogga. Toggle jog. Jag förstår ju på något sätt, alltså det blir väldigt klart och tydligt varför människor kallar den här typen av spel för walking simulators. Men jag finner det faktiskt otroligt härligt att den här typen av spel har fått, att det finns ett utrymme för den här typen av spel. Att det inte behöver smälla var femte sekund för att... Hey, there's a trail to Two Forks Tower down here near the lake. Yeah, that's your tower. So I should go this way. Well, you're not climbing back up that slide.
Så att det finns liksom, ja men just att utrymmet finns, att det behöver inte vara tillfredsställelse, tillfredsställelse, tillfredsställelse kastat i ögonen på det hela tiden, utan det kan vara det här lugna, mysiga. Jag vet inte om det hörs att det är en bil som åker förbi här utanför, om det gör det så. No mention. Jag tycker ändå att den här grafiska stilen funkar. Jag tror att jag nämnde det förra avsnittet, men det blir med bra liksom art direction så kan man ändå nå någonting som känns unikt och äkta, trots att det är långt ifrån fotorealistiskt, men det känns ändå som en plats som skulle kunna finnas. Okej, det är bara att fortsätta helt enkelt. Jag kommer nog inte i den här genomspelningen att springa så mycket, alltså på andra ställen och ta sidovägar. Lite grann kanske, men jag tror att initialt så är min känsla att jag kommer nog följa huvudstoryn ganska rakt på. Vad händer här? Ramlar det stenar rakt uppifrån ingenstans? A bit of a confession to make. What is it? Look, I was drunk last night when I welcomed you to the job. Yeah, well, you're not the first boss to be guilty of that. I know, I know I can get a little pushy, you know, putting you on the spot about why you're out here and stuff. It's fine. I'll keep that sort of a thing to a minimum. Anyway, let me know when you get back to your lookout. Oh, I can see my tower from far away. Yeah, we experimented with hidden underground towers for a while, but we weren't really happy with the results. So I'm with you all summer, huh? With whatever this sense of humor is? Can you even believe? You're gonna love it! De är ju helt otroliga de här två. Man får ju verkligen känslan för att men ska det verkligen vara så här så att stenar faller ur skyn? Det ska det väl inte vara. Att det bara puff kommer stenar. Nej, men de är ju helt otroliga, alltså bara för att förmedla, med tanke på att du inte ser några karaktärer mer än armar och ben, och förmedla den, ja men jargongen, vänskapen som håller på att byggas upp. Jag tycker att det där är röstskådespeleri. Det enda verktyget de har, det enda verktyget vi som röstskådespelare har, det för vår publik, det är toner i rösten och eller sätt vi tar oss an en mening. Och det krävs två saker. Först och främst ett välarbetat, välskrivet manus. Men sen är det upp till oss och regissören. Och nej, det här är... Jag älskar det redan. Undrar man kommer få träffa Delilah. Jag älskar det lilla radioljudet också. Men hur ska jag komma dit upp härifrån? Kolla kartan. Okej, det finns någonting här fram. Okej, då så. Jag joggar lite grann. Oj, ska jag trycka mig igenom här? Oj då. Hey, I heard some thunder. Yeah, I've got eyes on a storm out to the north. Well, that's bad, right? Because of the lightning? It just means we'll be busy. Hurry home and try not to get hit by lightning. I got hit by lightning when I was 9 years old, so I'm safe. It's not gonna strike twice and all that. Well, there was an old lookout named Roy Sullivan who got hit by lightning 7 times. I don't like the sound of that. Yeah, well, if it makes you feel any better, it wasn't what killed him. What killed him? Suicide. Would you believe? Dark. Ja, jag tyckte det var en fågel. Jag bara stod fågeln still. Här var det jättevackert. Vilken öppning på... Var det inte 1, 2, 3, 4 på alla lås?
snart. Yeah, I get the sense that not everything in here is useful. In the boxes? Why's that? I don't really know what I'll do with the deer horn. Firstly, they're called antlers. And secondly, stay out here long enough and you'll get creative. Ooh. I found a flashlight. There's one in there? Great. Well, the sun's gonna go down soon, so if the batteries still work, you're in luck. Oh, härligt. Den kommer till att komma till användning. Vi stänger. Jaha, har vi kartan någonstans då? Där. Wait a second. Ska vi gå in i... Ja, det är klart vi ska gå in i en grotta. What's in this cave down here? In Thunder Canyon? Thunder Canyon? Hey, I didn't name it. But in the cave? I don't know, rocks? NFS tells people not to go too far in there. It's pretty dangerous. So I say, fuck it. You're a grown man, you can go where you want. Great. Used to go caving with someone back in Colorado. She loved it. Might be great to explore it sometime this summer. Well, that could be fun. Obviously, be very careful. It doesn't seem that dangerous. Whoa, whoa! Ah, no! Henry! Seriously, it's completely fine in here. God damn it. Hello? Jag gör bara sånt som jag själv skulle göra om jag gick i det här. What the? Ooh. This cave is gated off. It's to stop spelunkers from dying without getting the keys from the Forest Service office first. Makes sense. Although, Debbie says she lost them like 3 years ago, so maybe its mysteries are locked away for good. Ah, damn. Yeah, but maybe you can find another one to get your caving kicks in. Oh, this one's so close to home and convenient, though. Aw, sorry, Hank. What happened? Heat's going. Ja, det var därifrån jag kom. Okej, jag tyckte att det var så nära. Okej, nu blev jag förvirrad. Gick vilse på jag ska inte spelunka. Det ska inte jag göra, för då har jag gått vilse inom... Okej, jag måste ge... själva det är ett spel. Jag har bättre lokalkänsla än i verkligheten. Jag har en bekant som har jättedåligt lokalsinne. Det räcker med att vi går runt ett kvarter så tappar han bort sig. Och det har jag funnit fascinerande. Jag förstår ju att vi allihopa är byggda annorlunda. Men när jag själv som har ett bra lokalkänsla, när jag liksom är på en ny plats, så kan jag snabbt liksom räkna ut åt vilket håll som är var. Så blir det så svårt att relatera till. Det är bara jättekonstigt att försöka föreställa sig. Men är det där? Hur är du? Har du bra lokalkänsla? Det här var en vacker himmel där också, hör du. Var inte kanske världens starkaste ficklampa, eller? Nej, dit upp tror jag att jag ska. Jag vill inte ha Oskar i skallen. Oh! There's some guy out here. Some guy? Wait, he's looking at you? Is he doing anything else? I don't think so. Henry, there's something I... Something someone should have told you about this area. What is it? It's outside. Come on. The whole thing. And people come and go as they please. It's madness. Yeah, okay. I get it. Look, bumping into someone in the middle of nowhere is part of the fun. Jag trodde hon var seriös en stund. Det är så här, jag vet inte om du tolkar det så, men jag tolkade det verkligen som att hon var seriös och var på väg att avslöja någonting. Men det simulerade verkligen för mig där känslan av att inte känna någon tillräckligt bra. Så jag vet ju att hon skämtar, men jag vet inte när hon skämtar ännu. Och tydligt så skämtar hon alltid. Så jag blev så här, jag bara, it's outside, vadå? Så sen när han reagerade, då förstod jag, okej. Genialiskt. Men jag måste säga att det där var lite creepy. Att någon
Hade jag varit här på riktigt när någon bara hade lyst med en lampa och sen inte sagt någonting, då hade jag nog sagt yes, seems like a good idea. För fan, för att gå ut i skogen och så är det någon som kommer med en lampa och säger ingenting och sen så han stod här, eller hur? Ja, det gjorde han. Jag tänker inte gå ner dit. Wow. Som sagt, när man, även om det inte är fotorealistiskt, så är det, det känns som en plats. Den här lampan, som sagt, lämnar övrigt att önska. Jag påminner om att om du sitter och tittar på en TV och har en maskin som kan, en TV som kan visa 4K till exempel, så titta på den, för att det här, den här genomspelningen finns med, finns i QHD som det är 2K. Nej, jag tror att man dör då. Och det kan vara värt att se det i den upplösningen. Eller om du kan öka bara på datorn, om du sitter på datorn och kollar och kan öka till 1440p, så får du dig själv både bättre bild och ljud. Det var mycket public service announcement. Bara inte dyker upp någon jävel nu. Bara ring! Står där framför mig. Well, that trail isn't closed anymore. Oh, really? Yeah, I took care of the blocked path. It was backbreaking, but, you know, anything for the service. Well, thank you. Anytime. Påminns om varför jag inte spelar skräckspel i den här typen. So it's just the outhouse then, in terms of going to the bathroom? You're a man, Henry. You can go wherever you want. Well, number one at least. And full disclosure, I pee wherever I want as well. Det är en skylt. Fantastisk. So this generator is all the power I've got out here. Yep, it doesn't go through much gas, and, well, you don't have much in the way of electronics, so... What about my hairdryer? Oh, I'm sorry. You might just have to make peace with frizzy locks. I could never. I feel like I'm gonna be murdered when I'm in the outhouse. Feeling a little exposed, are we? Hey, no man in the history of the world has felt tough with his pants around his ankles. Well, be strong. You can always call if you're having trouble. Sure, I'll do that. Jag älskar deras relation redan. Det är så fint. Typewriter is on the ground, outside of my tower. You write? Yeah, look, the wind? No. How the hell You should get inside. Fuck me. Read map? Jo, jag kan väl göra det, men vad fan så? Någon har varit i mitt hus. Nu jävlar ska du få... Var är du med ficklampan? Ska du få på käften? Rör inte mina grejer. Someone broke in. They what? They wrecked the place. Threw my typewriter out the window.
Motherfucker! Holy shit. I'll let the Forest Service know what happened. My fucking sheets are gone! They stole your sheets? That's just mean. Yeah, it sucks. The place is trashed. Okay, I put in a call. What can they do about it? Will they catch whoever did it? This is the Forest Service, Henry. They're not exactly Hawaii 5-0. Do you have any idea who would have done this? Maybe that guy I saw in the canyon, but I don't know why the fuck he'd want to mess with my stuff. Well, I'll have the rangers keep an eye out for a man hiking on his own and question him if they find him. I can't believe someone would do this. I worry about bears and fires, and that's about it. And now I've got to worry about some deranged hiker going after lookouts? Great. Okay, in the morning I'm gonna call my friend Patty, who works the desk down in Cody. They keep a list of everyone who's officially been in and out of the trailhead since, I don't know, forever, and see if we can get a list of names. We won't get much, but at least if anything else happens, we can refer to it and see if anything comes up. Thanks. I need you to feel safe out here. Well, I sure don't now. You will. I promise. Okej, så det är dagar. Jag är med. Dagar utspelar sig. Jag är redan vaken, hörru. Hey, wake up! I'm awake. What's your problem? Our problem. Sorry, our problem. That storm knocked out the phone line I used to talk to the service, which means we're cut off. I tried radioing out, and that's not working either. I don't really know why that would be the case. Can I go fix it? Well, you probably can't, but what you can do is hike out to where the wire runs through your area and report back if it's down. Then I can track down a ranger to get someone on it. Okay, I can do that. Where is it? Remember that cave you hiked through yesterday? Yeah, of course. So you're gonna want to go back there, go through it, and keep going straight to the north when you come out. Will do. Thanks, Hank. It's Henry. What, you don't like Hank? Yeah, I don't like Hank. But thanks rhymes with Hank. No, it doesn't. Okay, all right. Manly thermos. Lägger han där. Jag har såpa, okej. Nej, jag behöver inte plocka. På riktigt blev jag irriterad över att mina saker har blivit förstörda. Så här gör man inte. Nej. Muggen, nej. Whisky. Nej. Vi kanske måste plocka upp lite. Lägga den här kanske. Hey, there's a map in my tower that I'm pretty sure is not USGS regulation. Unless I've unknowingly been assigned to work in two orcs, and the lake to the east is made of acid? That sounds erroneous. Looks like the previous resident was into fantasy. Och den här bilden är som vanligt till för alla som kom till kanalen och ville se Eurotruck men inte fick det. Håller vi lite till. Så håller vi lite till. Och där har 56 styckna 10-åringar avbrutit videon och gått och tittat på något annat. Så den hänger på lampan. Ja. Vad vill hon att jag skulle gå någonstans? Two Forks. Vi skulle tillbaka till grottan, eller hur? Så det är tillbaka förbi... Just det, dit ner. Förbi uthuset. Vi kommer säkert prata igen. Det är
irriterad på ett trasigt fönster. What the hell? Det kanske var bara jag som såg fel. Jag tyckte jag såg... Ja, det var jag som såg fel. Var är dass någonstans? Det är typ... Där borta. Undrar om man kan dö i det här? Jag tror inte det. Det brukar man ju inte kunna i det här spelet, eller den här typen av spel. Men där ligger det... You know, I don't think there's any fictional character I hate more than Forrest Burns. Henry, as an employee of the Forest Service, that is treason. Yeah, well, he really freaked me out as a kid. He inspired me to spend the bulk of my 30s keeping the wilderness safe. A shrink would have a field day with you. Thanks, Mom. What kind of name is Forrest Burns anyway? Well, that would be a pun, Hank. A glorious pun. I went to junior high with a guy named Royal Butts. Royal? Butts. I didn't think anyone had been named Royal since the 1850s. Well, Royal's mom, Flo, was a bit of a trendsetter. Flo Butts? Oh man, that's even worse. Yeah, well, it's still better than Forrest Burns. Jaha. Ja, det gick ju bra. Jag tror jag skulle hit i alla fall. Ut i grottan. Oj, hjälp. Survey communication lines north of the canyon. Ja, just det. Så enkelt var det. Så då ner här och sen upp dit. Där är telephone lines, ser jag ju faktiskt på kartan. Så där ner så och så vid vattnet. Ja. Vid ängen där. Jag ska upp där. Okej, då så. Men då hittar jag. Yoga. Oh, it's actually pretty damn cold out here. Roger that. Warms up fast. The mornings are cold in Boulder though, right? Yeah, they are. What did you get up to down there? I mean, what's life like? Jag måste ju vara ärlig. Jag tycker inte om det. I just spend a lot of time with Julia. Oh, so you have someone there. Well... But you're taking a little break, or... We're... Look, I'm sorry. Can you hold that thought? Sure. Just gonna keep hiking and hoping it warms up. Heyo. I don't think so. Why, have you? Okay, good. No, I don't think he has any idea. I'm absolutely sure. Would you? All right, I'll let you know if anything changes in that regard. Hey, sorry about that. Anyway, Julia, girlfriend? Ex? Sorry, I don't mean to pry. That would be my wife, Julia. Oh, like your wife, or like she's taken half my stuff, wife? My wife. But you're here. She's sick, and I shouldn't be here, but I am. I'm sorry, Henry. What is it? We'll get into it. Okay. Well, in the meantime, you are here, and it's beautiful, and escaping isn't always something bad. Yeah, sure. Look, I gotta go do a thing, but I'll have a radio. Okay, call me if you need to. Tycker om det att man någonstans också får bygga hans karaktär så att jag inte styrs av att jag ska ljuga eller och jag, det blir min genomspelning. Vad hade du gjort? Hade du valt att säga nej, men jag tänker inte vara ärlig. Jag tänker bara säga nej, men det funkar inte. Jag är en sån som om jag hade varit här av den anledningen, så tror jag att jag någonstans skulle vilja, med en person som jag tror att jag kan lita på, så skulle jag säga att så här är det. Kanske inte hela historien, men bara det är komplicerat. Vänta, var det här? Ja, det här. Jag trodde att det här gråa inte var här sist jag gick förbi. Tråkigt.
tråkig dimma. Och om spelet är så att de låter mig välja vilken typ av personlighet Henry har, så blir jag väldigt glad. För jag tänker spela honom som om det vore jag. Han får mina egenskaper. Oj, vad fint det där var. Hej då. Så då, vi tar upp den bara för confirmation sake. Upp här. Och så hitta telefonledningarna. Då så. Där ser jag telefonledningar. Men det är nog inte dit. Nej. Det är nog hit att jag ska. Tror jag. Nu är det bara att ta upp den där igen. Ja, där. Ja, jag kommer ner på samma ställe. Okej. Okay. Det här är nog sånt här. Oj, det här var en sån där. Ser du det? Här är nog sånt här spel som om jag var... Naturligtvis. Men om jag var själv så skulle jag nog mycket gå omkring. Gå ganska långsamt och bara lyssna så här. Omgivningen. Och låta naturen, när naturen får prata och det inte är musik och sådär, så gör det ju att det blir mer, känns mer som att man är här. För hade jag gått här normalt i skogen så, och då får karaktärerna sitt utrymme och naturen får bli en ytterligare en karaktär i spelet liksom. Och behåller, för hade jag gått här själv i verkligheten så hade jag ju inte hört musik bara helt random. Där är telefonledningen. I can see the wire you're talking about. It looks like it's in good shape from here. We'll follow it up to the top of the trail if you can. You can head back as soon as you give me the all clear. Got it. So we really can't reach anyone any other way than these wires? What else do you suggest? Smoke signals? Just... seems dangerous. Well, if they don't hear from me for a few days, they'll send someone out, but I'd rather it not come to that. Känns verkligen som jag vill inte missa en enda möjlig konversation mellan de här två. Det är så fruktansvärt intressant. Okay, där. Vad vill han att jag ska säga? Nej. Varför kom det upp ett prompt? Jag vill veta. Thoroughfare fire lookout. Ja, framåt. 5 miles ahead. Där är kabeln. Vi följer. Istället för att hålla på kartan konstant så gör vi det vi ska. Här känns det ju som att det har gått sönder någonting. Ja. På det svåraste av svåra ställen såklart. Nej, det var inte där. Okej, okay, då var det lugnt. Men där uppe ligger en sladd och sladdrar. Det kanske är däremellan. God damn it. Oj, jag måste gå hela vägen dit upp, ja. Det känns som att hela den här världen är öppen och fortsätter för evigt. Det är klart att den inte är, men trots att jag blir ganska mycket flaskhalsad dit jag ska, så finns det ju hela tiden avstickare. Det finns ju möjligheten att gå upp där, liksom. Men jag kommer inte... Nu då? Thoroughfare lookout. Can you see the communication wires from where you are? I can see the poles, but I have no idea if the wire is in good shape or not. They run a good distance up to a spot called Beartooth Point. You just need to walk along them all the way up there and make sure everything's in ship shape. You wake up pretty early then, huh? Soon as the sun comes up. Forest Service really frowns on us putting up curtains for some reason. I just covered my head with my pillow. It seems to do the trick. Wow!
The forest could never burn down on your watch. Vad är det där som ligger där? Ja, det är en 302. Då så. 302, vet du. En klassisk. Vad fan? Guess what? What is it? There's a bunch of empty cans up here. Same as before? Yep. These fucking kids. How could these girls be so stupid? Trust me, I never underestimate the stupidity of a drunk teenager. Also, I never underestimate the balls of a drunk young woman, having been one. Whoa. Well, I hopped down a drop and now I can't climb back up. That is a pickle. I can just keep hiking, but I figured I should let you know in case I get myself trapped out here. How adventurous of you. I've been doing a lot more climbing out here than I expected. Well, keep your radio charged. I'd hate to one day find a skeleton with an orange backpack at the bottom of a ravine. Okay, the wire's down here. Okay, good. Any sign of those girls? Did they mess with anything? I'll look around. Fan, så har de slängt här också. Men vad fan? Springa och städa efter er. Jag insåg precis att det är exakt det här det kommer vara om typ 5 år med min dotter. Är det någon mer öl här nere? Jag vill inte gå ner i onö... Där nere. God damn it. Ja, men då går vi dit sen. Jag vill kolla på den här ledningen först. Se bara om jag kan göra någonting eller få. Nej men. Jag såg det också, det du såg. Puttpart, trosor. Hey, so the wire is definitely down out here. I just found it. Yeah, the thing is, it doesn't look like the wind. It looks like it was cut deliberately. I knew it the moment you said you found their trash. These idiots are gonna pay. Do they realize this is how people die? I mean, what if something happened to one of my lookouts while this was going on? And God forbid there's an actual fire burning out of control. What do you want to do? I want you to go find them. And then what? I haven't thought that far ahead. That's not true. Everything that comes to mind is illegal. Let's hear it. Oh yeah? Hey, I came out here for a breath of fresh air and some adventure. What do you got? I think I want you to just find them and scare the hell out of them. Yeah, I'd make a spooky ghost costume, but they stole my sheets. I don't know. Wait for them to wander off and wreck their camp. Something that would make a teenage girl run home to mommy and daddy. I'll find them. Thanks. But I am gonna need a raise. Don't hold your breath. I'd start by hiking back towards your tower and just keep an eye out for anything that would lead you to them. Oh, they're big into Red Eagle. Great. See if you can find the path they took down from there. Maybe they looped back around towards the lake or something. I doubt they're where they were yesterday, but they obviously can't have gone far. Förlåt, nu blir jag teknisk igen, men jag tycker att det är för att jag är yrkesskadad röstskådespelare. Jag tänker bara på vilket jobb det är att få ett sånt här manus. Att ett var bra skrivet, två låta bra. Det är en sak med skriven text och en annan med talad. Och jag är jätteimponerad så här långt. Inte på låtsas. I gotta tell you, all this climbing and jumping, it's pretty invigorating. Just wait for the rest of the summer when you'll be sitting on your fat ass 14 hours a day. Jones Lake, Two Forks och sen hennes supply drop. Just det, den missade jag. Jag kom nog inte runt dit. Och vilket håll kan de ha gått då?
Vad är det där? Holy, okej. Jag tror att vi måste gå ditåt. Oh shit. There's an abandoned pack out here. And it's not one of the teens? No, it looks like it was lost a long time ago. Well, you could always pilfer it for supplies. So, Brian Goodwin. Well, I am flush with ropes now. That pack was full of them, in decent condition, too. That's lucky. I mean, there's enough rope here that I could just leave them hooked up, I think. Oh, get this. This pack came with one of those cardboard single-use cameras. With pictures left? Yeah, he only used 3 or 4. Neato. Thank you, Brian Goodwin. Wait, who? The bag had the name Brian Goodwin sewn into the top. Huh. Wow. Do you know him? Yeah, I just haven't heard that name in a few years. Was he a ranger or something? Oh, no. He was stationed in Two Forks, your lookout, with his dad Ned 3 summers ago. Great kid. You can bring children out here? No. You know, I'm not a stickler for rules. They took off halfway through the summer. Is Ned that guy from the note I told you about? About the guy leaving his post? Oh, could be, yeah. But I think at one point they just realized this job wasn't for them. For Brian, at least. Huh. Anyway, so it goes. Have fun with that camera. Try not to snap anything that would scar a photo dome employee. I don't know, I got a lot of hiking to do. Might get bored. Well, I'm bored as rocks, so I'll keep you company while you find those girls, huh? Åh, vad mysigt. Ska vi ta en liten bild kanske? Nej, vi sparar det. Titt bättre. Eller? Nej, okej. Okay. Ja, ni ungdomar vet inte vad. Hur att engångskameran kanske finns kvar. Av någon konstig jävla anledning. Jag har ingen koll. Jag typ använde en engångskamera en halv gång. En gång använde jag en engångskamera en halv gång. Det lät som en bra svanktatuering. Info man liksom vill ge till någon som ser en svank. Eller va? Vad sa jag? Vad ville hon där? Thin column of smoke. Oh! Vi går ner först. I see a really thin plume of smoke. Yeah, I see it too. A thin plume like this is either a new fire or a campfire. Campfire? You think it's them? I reckon so. It looks like it's to the southwest of me. That's right. If you hike towards Five Mile Creek, that should put you in the neighborhood. Keep an eye on that smoke plume. Let me know if it's getting any larger. Will do. To the fire lookout. Nu ska vi se. En. Två. Tre. Fyra. Copy information såklart. Fint. Står det här då? Dave, guess who's going to... Dave, guess who's going out with Debbie next week? No,
Not that shit heel, Steve. It's your man, Ron. Okay, it's your man, Ron. I went to check out the new guy at Two Forks and heard him talking to himself more than usual for... Hellos? Nu står det still i min hjärna. Hellos. Kanske inte. So I figured I stay away. Remember when you saw Chimney Rock having him... You saw Chimney Rock having himself in that hammock? I'm starting to think the Forest Service is only picks the deranged and perverted. Except for us, of course. We're the creme de la creme. Let's toast to Deb at the spot. Ron. Okay. Who are these guys, Ron and Dave? They're leaving notes for each other in the boxes. Is there any chance one of them was that guy I saw in the canyon? You know, the guy with the flashlight? No, they're both rangers. They're not out here this season. I didn't really know him that well, but I always assumed the only thing Ron cared about was chasing tail and getting loaded. It's somehow comforting to know that he was able to keep up a correspondence with someone who wasn't going to send him a topless Polaroid. Someone found a fossil and put it in a cash box. Could be the same person who left that antler. And maybe they're leaving me an entire creature, piece by piece. Det ser ut som en velociraptor-klo, men... Then again... Oj då. Jag tittar på Jurassic Park för många gånger. Då ska vi se. Find the source of the smoke. Och den är ditåt. Så den är sydväst ungefär. Hjälp! Ah! Så om jag går... Ja... Om jag går typ ditåt. Vad svårt att få ta reda på var jag hamnar någonstans. Jag tänker ner där. Nej men vänta, nu går jag åt fel håll, eller hur? Ja, nej jag går åt rätt håll. Okej, nu är jag med på kartan. Nu är jag med kartan. Så då måste jag, den är ju typ... Se, vilket håll är det här då? Det blir ditåt, ja. Om jag går här så borde jag ju på något sätt komma rätt till slut. Ja, det blir nog bra det här. Jag går ditåt igen. What does she have? She's got Alzheimer's. Like, dementia. Whoa. How old was she? Is she? She's alive. She's with her family in Melbourne, Australia. She's 43. Fuck. Yeah. What was it like when you guys found out? We were scared shitless. We went straight to the doctor after her first spell or whatever. They diagnosed her and we were both just very scared. Can't really tell when Julia is scared. She just gets quiet. She was very quiet. Kartan tar vägen. Ah, ja, men jag är på rätt väg, verkar som. Följer. Här var det vackert dock. Varför var det så lätt? Jag tycker inte om... Jag tycker inte om det där. Bara blåser i buskarna. Och jag känner att min puls gick upp. Det är inte ett sånt spel, tror jag. Eller? I'm having a hell of a time getting this fucking flapjack off his ass and out to repair that wire. Excuse me, flapjack? You know, like a loser, a chotch. I really don't, but I do now. Well, the next time you're at a bar and some banker steps on your foot so he can order his crappy martini, you've got just the name to use. Hey, Flapjack, why don't you wait your turn before I bounce your face off a dumpster?
It's beautiful. Jag gillar henne. And if you betray me, Delilah, if you betray me, I... Men var, nu måste vi hålla koll på röken här. Den borde finnas bakom det här berget och min nu mera berömda lokal. Känner de? Titta! Där har vi den. Jag har en fråga till dig som tittar på det här. Är det här behagligt att titta på? Alltså, är det behagligt att titta på som spel, som video, och att inte ha kontrollen själv? Eller kan det vara frustrerande ibland? Hur är balansen? Du får jättegärna berätta. Frågan är om jag ska gå dit, för det känns... Ska se hur det ser ut på kartan. Om jag går ner här, det finns ju också en väg här liksom. Wow, I'm on top of a natural bridge out here. Really? Is it a complete arch? No, I guess the bridge is out here. Still, I think I could jump this gap to get across the canyon. Wow, you're a regular Evel Knievel. Oh yeah, you should see the jumpsuit I'm wearing. Frågan, om jag går ner där... Nu ska vi se. Söder är dit, så dit är neråt, så där är rakt över. Går jag ner där, då kanske jag får gå runt väldigt långt. Jag tror jag testar att hoppa. Djupa andetag. Djupa andetag. Om det här är sista jag gör innan jag faller, så tittar vi på solen en sista gång. Ja, saker jag kanske inte hade gjort i verkligheten då. Vetskapen om att tv-spelet räddar mig gjorde mig lite modigare där än vad jag kanske hade varit i verkligheten. Jag vet inte, tanken på att jag skulle lämna att Josefin, då, min fru, skulle förtvina mentalt och försvinna ifrån mig, och att vi skulle separeras och vara på varsin sida av världen som följd av det, är ju helt otänkbar. Men samtidigt, jag har ingen aning om hur man skulle reagera i den situationen. Alltså, om det skulle bli för tungt. Någonstans kan jag förstå, jag förstår ju hans argumentation med att jag kan inte sätta mitt liv på paus. Men å andra sidan, är man gift så är det ju, om man ska gå på det som sägs vid giftermålet, så är det någonstans tills döden skiljer oss åt. Men det är jättekomplicerat. Och det är väl det jag älskar. Men vänta, nu är jag ju på väg åt fel håll. Om jag inte tar höger här nere. Där ja. Josie Lake och Two Forks. Så det där är hemåt. Och där är ni att titta. Den var redan öppen. Men här har jag varit förr. Jag åt den ändå. Thin Column of Smoke. Ja, men då så. Då är vi på ett rätt håll i alla fall. Där. So, how'd you meet? Met in a bar. The birthplace of modern romance. I walked over and asked her what her major was, because I thought she was a student, not a prof. Smooth. That's me. I did make the first move, though. Aw, you were brave. I was drunk.
kommenderar de här tonåringarna, då ska de fasen. Alltså jag hade nog blivit, om, okej, nu säger vi så här. Hade Christian Helen varit skogsvaktare och gått ner och mött de här ungdomarna, då hade jag nog... Åh, det spelar ingen roll, jag är 35. Om jag hade gått dit och skrikit på dem så blev jag fortfarande angry man yells at cloud. Så, men någonstans så bara... Ja, jag vet inte, det är så svårt. Ungdomarna, vi... Youth is wasted on the young. We meet again, Widowmaker. You haven't beat me yet. You ready to give it another shot? Do I seriously have to? To get down to Five Mile Creek? Yeah, afraid so. It's quite a ways downhill from here. Den här gången tror jag att repet kommer hålla. Så. Nu jävlar. Får de här osnuta ögonen. Shit, hur långt bort är de? Så om jag går hitåt, då kommer jag ju definitivt fel. Jag måste ner mot sjön. Eller hur? Eller? Ska jag gå den här vägen och komma... Se, hur kommer det, vad går det? Aha, titta. Där, det har inte ens sett att det stod. Då så, campfire smoke, där borta. Ja, men då går vi ner här. Då är det meningen att vi ska hit. Ja, vad tur att jag läste kartan. Det är så här, lokalsinnet är helt okej. Okay. Kartläsning. Då är min mamma ändå kartritare som originalyrke, om jag minns rätt. Men det var ingenting som arvsynden gav mig. Så tudelat, en del av mig vill så gärna springa för att jag är så nyfiken på vad som händer, men en annan del vill gå för att jag vill uppleva vad spelet har. Var är kolumnen med rök? Okej, den är bakom här då. What are you going to do when the fire season wraps up? Are you going to go be with her? Just go back to Boulder? You should go be with her. That's my opinion. I don't know. I haven't really thought about it. Right now, I'm trying to hunt down some vandals, and I don't even know what I'm going to do when I find them. I'm not thinking very far ahead. You should go see her. She's with her family in Melbourne. They're not big fans of mine. Oh. Her sister, Susan, is great, but her parents... I think they always thought she could do better, and that I could have done a better job looking after her. Fuck that. I have no doubt you did your best. I don't know. If you want to go visit her, you should go. Don't let a couple of assholes keep you away from someone you love. I'll think about it. Jag vet inte varför jag svarade så. Jo, ja. Det är svårt att sätta sig in, men det var ändå så här. Jag vet inte hans situation, så jag vill inte ta ett förhastat beslut åt honom. Nu vet jag vad han känner. Lite mer. Och då kan jag ta ett bättre beslut, kanske. What? Mitch Michaels, 31. Identifying features, distinctive facial hair. Mitch Michael was seen last seen around Yalesi Lake on July 3rd, 1981. He was first reported missing on July 29th, 1981 by Forest Service personnel. He is not known to be familiar with the area. Last known location, Mitch was seen jumping on his lake.
have you seen him? Det verkar som att det är mycket folk som försvinner. Först gör vi sån där. Sen ser vi om hon vet vem den här Mitch är. How many hikers go missing in the Shoshone? More than none, unfortunately, with most of them being in this area. The thoroughfare, because it's so remote. Why? I found an old flyer for a missing hiker. It just got me thinking, that's all. Like how you said one day you were talking to the Goodwins, and then the next you weren't. Ned Goodwin didn't get mauled by a bear or stuck in a ravine. He was just a PTSD'd a-hole who dragged his son out to do a job and realized it was a bad idea. PTSD? That doesn't sound good. Yeah, I don't know. He was in the army. He was off. It's actually the saddest story. He was only discharged because his mother, Brian's grandmother, died. She'd been taking care of him, and Ned was the only next of kin. Damn. And you got to know Brian a little bit? Yeah. I talked to him way more than I'd talked to Ned, that's for sure. How was he at, spotting fires? Better than you. He actually liked to stay in the tower. Ja, låter som att vi är på, eller ser ut som att vi är på rätt väg. Well, for as dry as it is this summer, there's an area down here that's lush. Oh, you must be talking about the Aspen Grove down there. Yeah, I think that's where I am. Those trees are actually one root organism. Did you know that? I didn't. Yeah, they share their water as a colony that can live for hundreds of years, even through fire. Can you believe you're actually getting paid to learn all of these amazing things? Also, by what it looks like on this map, you'll be coming up on a stream that should lead you towards where we saw that smoke. Mm. Och så hålla typ höger så mycket det går. Det här var ju inte tråkigt heller. Eller hur? Undrar om det här spelet kommer få mig att gråta vid något tillfälle. För att det känns som att det här kan bli en av de där en av de bättre upplevelserna sen Last Day of June. Men jag vet ju inte. Men om vi är så här duktiga på att skriva manus och skapa känslor redan nu så. It's a really nice waterfall down here. Given those girls love a skinny dipping, I bet they're nearby. There's some cloth out here. It looks like it was torn from something. Strange. I'll keep looking around. Om det är någonting tv-spel har lärt mig så är det att bakom vattenfall finns ofta hemligheter. Det ser inte ut så här. Nope. Vad sa han? Look out, look out. Det kom upp någon prompt. Prompt. Ja, där. Thorfair look at Delilah's Tower. Jag ser inte det härifrån. Ska in här bland klipporna, va? Okej. Stompa den först. God damn kids. I see a campsite and it looks like they've got a fire. Is it them? That seems like it. I swear, they must have dragged 4 cases of beer out here. Track them down and don't let them see you. What a job this is. So now, dangerous hunks. Teen hunks. These girls have a full case of beer left here. A full case. Well, they're impressive little shits, I guess. That is some dedication.
Ah, found my sheets. So they did break into your tower. Looks like. I have entered the teen zone. Oh, really? And where's that? It's the name of a magazine for girls. It's on the ground here at their camp. Well, I found some dangerous hunks. What on earth are you... It's another one of those magazines. Okay. Some of their clothes are all torn up. That's not good. That way, absolutely not, bro. You know, maybe I should take one of their sleeping bags as payback. At this stage, take whatever you want. Their tent looks like it's been through the shredder, which would explain that scrap I found. What could have done that? Like a bear or, I don't know, it sounds crazy, but even a bull elk if it's off its rocker. Whatever did it, did not hold back. You've got that camera, right? It might be a good idea to get a few snaps, just in case. Yeah, good thinking. Gör så här då. Vänta, vad är det här då? Read. Dear Psycho, I hope you're fucking happy. We're leaving and we're going to find the police or whatever to tell them about you, how you creeped on us in the lake and then came and destroyed our campsite and all of our stuff. Oh, and stealing panties is gross out. You're probably a mental fucking axe murderer and are so going to jail. I hope it was worth being a jerk over some fireworks. Dick. Oda, de tror att det är jag. Men gubben som läst på mig. Now they're gone for sure. How can you tell? Well, the girls left someone, me, I guess, a note. Well, what's it say? Threatening to call the police because they think I attacked them. Oh my god, well, did you? No, well, hey, I didn't do this. Okay, someone or something went to town here, but it wasn't me. Because I told you to scare them, not assault them. Yeah, I took their whiskey back at the lake, but that just felt like, I don't know, the cost of doing business. That's different, okay? And I don't blame you. This is, I don't know, weird as hell, but it wasn't me. It's okay. I believe you. Weird stuff happens in the woods. It could be other campers. They could be having a bad mushroom trip. We really don't know, but they're gone. There's no way to call the cops, they're not coming back, and we can get to work. I'd really like to start enjoying a quiet summer. Yeah, me too. Undra, ja, det är. Find boards downstairs to patch window. Broken window. Det är intressant. Hey, Henry? Oh. Yeah. What do you look like? Why are you asking? Because I'm horribly superficial. Burt Reynolds. Well, I get confused for Burt Reynolds all the time. Oh, is that so? Women say that we have a similar musk. Uh-huh. Hey, you asked. Okay, well, that gives me a good start. Now let's see. In my scope, I can only tell you're a white guy wearing shorts. It's hot. And maybe, by the way, I'm not white. It's not very, you know, PC or whatever they say. Oh my god, you are the whitest man. Wow, I don't need a spotting scope for that. And if not shorts, then what do you normally like to wear? I don't know. I like to look nice, usually. Well, I try now, I guess. Had a bit of a schlubby period, did we? Yeah, a good
25, 30 years. Yeah. But now you'll put on a clean shirt? Yeah, well, I have one that I got for Christmas, actually. Just, it's navy with white buttons, but I like it. I don't wear it that much, though. Well, it sounds just perfect. Now tell me about your face. I'm looking at you across the bar. What do I see? A thick beard. A pretty thick beard. Oh, have you always had a beard? For a while, yeah. All right, perfect. I want to know about your eyes. Get out of here. I'm drawing you. I need to know. You're what? Is that okay? Don't answer. I'm gonna do it regardless. Fine. Your eyes, tell me. Yeah. Småbarnsförälder. They look tired, I think. Oh, yeah? Yeah, you know, you hit a certain age and you think you're a younger person who just looks tired all the time. Speak for yourself, mister. But I guess that's getting old. Well, some people might see distinguished. Och småbarnsförälder. Okay, got it. Thank you, Henry. You get what you need? Absolutely. Det blir spännande att se vad hon kokar ihop. Ja. Då får vi se en teckning. Vi får lösa mysterier. Och spika fönster. Det låter väl som det perfekta. Snacka teaser. TV och radio har jobbat med teasers hur länge som helst. Nästa vecka. Saker som ska locka tittare och komma tillbaka. Och det jag erbjuder är, vi ska få se en teckning. Vi ska hamra igen ett fönster. Och kanske och veta vem som löser oss med ficklampa i ansiktet. Välkommen tillbaka nästa vecka! Det kan ju faktiskt vara så att du ser serien i efterhand och alla avsnitt redan finns. Men annars så är det som vanligt, Barnen har TVn. Måndagar 21.00 släpps avsnitten. Tack så jättemycket för att jag fick slösa med din tid ikväll. Och jag hoppas att du tyckte att det var roligt och avkopplande och spännande på samma gång. Det vet jag att jag tyckte i alla fall. Och jag är väldigt glad att du var med mig. Extra high five till mina betalmedlemmar som betalar mellan 19 och 100 kronor i månaden utan att egentligen få någonting för det. Mer än några sketna emojis som jag spikade ihop på typ 25 sekunder. Men jag vet att ni gör det för att ni tycker om det jag håller på med och vill stötta mig och fortsätta. Och jag, tack verkligen. Mer info om det i beskrivningen. Men du, vi ses väl i ett annat Barnen har TV då. Tack för ikväll. Hej då.